god afton. Fem personer förs till sjukhus med allvarliga hudutslag efter att de badat i poolen på Tärna folkhögskola. Poolen är nu stängd tills Smittskyddsinstitutet har fastställt orsaken till utslagen. Rektorn på skolan har beslutat att bastun fortfarande ska vara öppen då den senaste undersökningen från Statistiska centralbyrån visar att elever jobbar bättre om de får ta minst ett bastubad i veckan. Och nu över till vädret.